Hjälp, alltså vloggen. Det är fantastiskt väder verkligen ute. Sol och blå himmel. Och fåglarna är till och med framme och kvittrar igen. Det är verkligen härligt verkligen, tycker jag i alla fall. Och dessutom har Rangdahl lagt upp en ny bild faktiskt på sin Insta och över toppen med faktiskt. För han är med uppe i Åre nämligen, men han är på hem ifrån Åre. Så jag hoppas att han klarar sig i den här stormen faktiskt. Jag hoppas att han klarar det. Det behöver bli en klänning blåsa här. Ni kan se vad vi har på den egentligen. Jo, det är nämligen så här att det är 21 dag kvar tills jag fyller år. Det är fast det är så långt kvar nu. Det närmar sig nu. Och det här är min vårklänning faktiskt. Faktiskt, det är fast det. Tidigt är någon grej som Rangdahl att göra ändå faktiskt. Att de var ju på Bingolotto igår nämligen. Det sändes på TV7 faktiskt. Så jag kunde inte se det. Men det gör ingenting. Jag kan se ändå lite bilder och lite videor därifrån faktiskt. Så är det. Och Julia som är Tindras syster, nämligen Julia Forsberg. Hon bodde här med förut nämligen också faktiskt. Hon bodde här med förut. I det huset som är precis tvärs över här faktiskt. Men nu bor hon inte där längre. Hon bor fast i i Göteborg, nära Partille faktiskt. Karltorp heter det. Hon bor numera med Anton. Så och nu varför. Och Sigrid däremot ska gifta sig snart också. Inte även, det är fast framtiden. I framtiden ska hon gifta sig nämligen. Så jag kommer det till och med bara en sån sak. Bara en sån sak. Så jag tänker bara nu, Sigrid som är Tindras syster ska gifta sig i framtiden med sin sambo. Missa inte den vloggen, för det är så sant, för det, hon ska göra det i framtiden. Och det bara det. Det händer en del saker nu faktiskt, för att nu är det mars nu, jag fyller snart. April är snart också, då fyller ju Tindra år, det är det ena, men också Tobias och Rangdahl. Faktiskt. Och de här två sen fyller också vara det nämligen. Men inte än. Faktiskt. För Marco får vänta jättelänge till nästa år. Faktiskt. 1 januari fyller han. Så går in och grattar han där. Om han förlorar. Och även Tobbe med faktiskt. Han vill också vara det nämligen. Fast i september. Faktiskt. Så är det. Så grattar de här två nästa gång när han förlorar. Och mig vill ni gratta snart. Faktiskt. För det är alldeles strax fyller år. Faktiskt, jag längtar redan. Jag vill också påminna er annan sak också. Det är också att snart, inte än, men snart. Jag tror det var jul. Jag tror det är nog juni eller juli. Så ska vi ha hedersförsklaset här med i kyrkan nämligen. För har det nämligen i vår. Så jag vloggar om det till och med. Missa inte den vloggen heller. Men vi ska ha det här i kyrkan. Faktiskt, vi ska ha det. Vi i församlingen ska ha Så säger jag nu. Vi i församlingen ska ha Hedefors kalas. Eller ungefär så. Men vi ska ha i alla fall det i alla fall. Så missar jag det här helt enkelt. Jag ska också rekommendera det här under mig här. På beskrivningen. Och så skriver jag också upp lite andra saker som händer här i kyrkan. För något som alfakurs. Bibelstudier såklart. Och sådär. Och idag har vi haft en fantastisk predikant. Som har predikat. Filip från annat land och Katarina faktiskt från som är här i Sverige som har hjärntumör tror jag eller vad det är som varit här och predikat och Kristin Gidsten som är vår fantastiska tjongerska som jag kallar henne för pianist som jag har här, hon är med i församlingen. Hon ledde lovsången idag faktiskt. Fantastiskt. Jag ska bara om det till och med. Bara en sån sak. Så att det har vi haft idag faktiskt. Och haft en god fika precis. Vi har ätit både chokladbollar. Två olika. Som söndagsskolbarnen har gjort. Och sen har jag också haft en annan kaka som Jonathan har gjort. Min kollega. Eller ja, min kollega. Fortfarande även om jag inte jobbar på söndagsskolan längre. Så här, det gör jag ju, men inte så att han, så här, jag hjälper till att ta fram sakerna, så kan jag säga, och hjälper dem att ta fram grejerna som de ska använda på söndagsskolan, så kan jag säga.
jag hjälper ju Liana att göra närvarolistan till och med på en sån sak. Så att jag jobbar med dem fortfarande, men inte, jag är inte med i söndagsskolan på det. Så det som jag brukar vara egentligen. Förut så var jag med i söndagsskolan och hjälpte barnen och så här kom igång liksom, men nu är inte det jag lägger det, för att jag har hoppat av faktiskt. Så jag känner mig, men jag vill faktiskt vara uppe hela tiden och jag vill vara uppe helt enkelt, och jag vill lov att sjunga och prisa Gud och få att ta in andras anden, alltså sådana där grejer, för att ta till mig liksom det där. Just med att jag tror på Jesus och Gud, så det gör jag tror på Jesus, det gör jag ju, för jag är kristen. Men det är därför jag är uppe hela tiden, för att jag vill lovprisa Gud och vår Herre, för den konung han är faktiskt, och hur mäktig han är, och han är fantastisk faktiskt. Han finns där för oss alla. Så att om ni är sjuka någon gång, så kan jag och mina föräldrar be för er att Jesus kan göra skillnad. Han kan det, han kan bota er så att ni kan bli friska igen. Det vet jag, för jag är kristen och jag vet. Så det är därför vi lovsjunger och prisar Gud och har förbön och vi har böneskålen och sådana grejer. Så vi swishar ju och sånt här också. Det är fantastiskt. Så att ni också går, om ni känner att jag vill också tro också på Jesus, det ni ska göra då är att ni kommer hit, antingen hit i kyrkan här i Stenkullen eller någon annan kyrka där ni är, och lovprisa och ta in Jesus kraft in i er. Då kan ni bli faktiskt besignade för det. Då kan ni tro på Jesus. För det gör jag i alla fall, och min familj. Så glömde det bara. Men om ni sen ska jag också inte bara det. Jag känner mig också att snart är campingsplatserna öppna snart för torp vid sommar. Så för min mamma ska fixa det. Lösa det på något sätt. Jag sitter och trycker exakt faktiskt. Så att, men det är vid sommaren är på väg, så kan jag säga, och faktiskt. Så vi ska till torp som vanligt, midsommar som vi brukar. Det har varit vår tradition sedan jag var liten. Vi ska dit och prisar Gud också. Och ta emot helig ande på natt. Och sjunga och prisa Gud och sådana saker. Vi är där varje midsommar. Och även jul typ, som vanligt. Faktiskt. Då ska jag också med föräldrar som vanligt för jul. Samma som med nyår. Då ska jag också med mina sysslingar och fira nyår. Så det är som vanligt. Och påsken är på väg också faktiskt. Och snart börjar alla vara ledigheter. Så det är lite som de här saker. Och det är en massa bra saker på helbarhet. Så ingenting kan gå fel. Så det finns en hel del vloggar som kommer med skall faktiskt. Så att missa inte de här vloggarna helt enkelt. Och nu börjar jag gratta mig snart, för jag får snart. Och jag vill tindra med, för jag vill också snart 23. Jag fyller 26, det är stort verkligen för mig verkligen. Så gå in på era telefoner, på Facebook, Instagram och gratta mig. Ni kan det, och inte bara det, ge en gåva till vårt lag FBT Lerum. Vi ses nästa vlogg i alla fall, och ha en härlig solig vecka framför er. Gud välsigne er, jag älskar er, puss.